En introduktion, lite av vad vi gör, vad vi har hållit på med och har haft när det gäller managerade tjänster. Så har vi, det är en liten, kanske en, en gömd juvel som vi har haft väldigt länge men som tyvärr då kanske inte alla har anammat eller vet om. Så att vi tänkte vi ska ta och i alla fall ta och göra en liten recap på vad vi gör inom just managerade tjänster för det är någonting som är nog så viktigt, speciellt för er som partners. I den här Safe-delen, som det finns en, en slide om en liten stund som förklarar vad det är, så själva plattformen som vi har... för Nu är vi där på plattformar igen. Vad vi har byggt de sista tre, fyra åren det är plattformar. Plattformar för att kunna leverera tjänster kontinuerligt med nya behov som, som kan komma och det byggs väldigt mycket som en SAS-tjänst. De flesta saker vi pratar om här det är SAS-tjänster. Det, det finns en anledning till varför SAS-tjänster är så intressant och enkelt. Det är att det är väldigt, går väldigt snabbt att lägga till, förändra, förbättra de möjligheter man har. i alla fall. Eh, själva msp plattformen är ju då en traditionell plattform i form av att leverera olika typer av säkerhetskontrollfunktioner. Eh, Men det som också har lagts till under de sista åren här, det är också det möjligheten att addera tjänster så som lite som Jon var inne på, EDR som tjänst, eller XDR som tjänst. Också. Så, till, så till och med det kan man få i den här plattformen som, som finns eh, eh, som, som går att möjliggöra i alla fallet då, för er som partners. Eh, själva Safe då, det är då en, en SAS-tjänst, precis som jag nämnde. Eh, den är självklart... Om det ska vara en managerad tjänst så är det otroligt, inte bara viktigt, utan det är ett måste, att den måste vara multitennant från början. Vi ser många exempel. Jag har själv hållit på med managerade tjänster i 20 år. Eh, det är många som har byggt tjänster utifrån en produkt, kanske bara en eller flera som inte är egentligen skapad för att levereras som en tenant managerad tjänst. Det här är byggt från grund, eh, som en tenant managerad tjänsteplattform. Eh, ska vara så autonom som möjligt, så helst ska man inte behöva pilla på det. Här alls. Så att Det finns väldigt mycket. Det är API-first, som man har byggt den här som, eller med. Så Det innebär att har man befintliga backend-system befintliga kanske då, kundsystem, så kan man jacka in de i den här plattformen för att mer eller mindre automatisera allting. Det ska inte vara egentligen att man måste gå till plattformen generera licenser, lägga upp kunder utan det ska kunna integreras med automatik i den här plattformen. Det är precis vad man kan göra. Dock kan man självklart jobba i plattformen också. Självklart. Vill man göra det så är det ett väldigt enkelt gränssnitt. Det är ett webbgränssnitt, eller ett, två. egentligen. För vi har två stycken plattformar som är integrerade ihop. En för licens och en för managering. Eh, och man kan white labela den här fullt ut så att det behöver inte stå någon typ av trendinformation ut mot kund i det här fallet när det gäller själva plattformen. Den är byggd som sagt som en SAS-tjänst och det är nog så viktigt. för att Skulle det vara så att man får... Det är lite tråkigt om man nu har fått in hundra kunder och så helt plötsligt kommer första, så helt kommer den 101, och så räcker inte plattformen till utan jag måste lägga till en server eller jag måste lägga till någon annan typ av hårdvara eller minne. Eller I, I det här fallet så är det, allting är dynamiskt. innebär att Kommer du i det här fallet behöva en kund till eller hundra kunder till så kommer den med dynamik att följa den, den behovet man har. i det här fallet. Då. Eh, licensmodellen är enkel. Eh, det är egentligen ni som sätter hur ni vill egentligen fakturera era kunder. Så att, eh, ni kommer att få en rapport med automatik ifrån systemet. Den rapporten skrivs, eh, säger bara egentligen hur mycket har använts av de olika tjänsterna. Ni kan bara signa off, skicka den till en distributör och sen så kommer det bli en faktura på det. här fallet. Då. Och det görs per månad, men vill ni sätta upp egna regler mot era kunder om det sen är i kvartalet, eller om det är halvåret, eller året, prenumerationer etc. Helt upp till er själva. Men för vår del så är det en tjänst som ni betalar månadsvis för den konsumtionen ni har i Eller som era kunder har. i alla Någonting som jag nämnde det var det här med dynamik och skalbarhet. Själva plattformen per kund, om vi nu bara pratar om det. Utan att egentligen göra någonting så kan man ha, bara som exempel en kund som har upp till 30 000 devices som kund. Och det klarar plattformen av i det här fallet, Vilket är... En rätt okej okay size för ett sånt här verktyg. med tanke på att Det är inte så många organisationer i Sverige eh, som har det behovet. Det finns större kunder i, i globalt, så att det går att bygga ut men då får man hacka lite i systemet för att få just möjligheten att få in flera stycken devices i, på en och samma tenant i tennent. Vilka tjänster är vi levererar i den här plattformen. Eh, eh, ingen rocket science egentligen där, men det finns mer än man tror. i alla fall Den traditionella Endpoint Protection-delen, självklart finns den där. Där har vi även EDR-delen. Eh, sen har vi mejltjänster som kan skydda då office, eller kundens Office 365-miljö. Det finns web gateways. Vi har e-mailtvätt också självklart i den här som tjänst. Alla de här delarna finns från början för er att kunna leverera som tjänst. så Det är ingenting som... Man behöver hålla på och jacka på i efterhand, utan när man väl har signat upp sig hos sin distributör, får sitt konto, så kan man börja leverera de här tjänsterna. Och det är som sagt enkelheten här som är det viktiga för vår del, att kunna leverera det här. Och det man kan lägga på som sagt i det här fallet också som extra tjänst förutom de som står på den här sliden det är då möjligheten att lägga på den här EDR eller till och med XDR-tjänsten beroende på hur många säkerhetsfunktioner eller tjänster som man har sålt till en kund. Är det bara en point man har sålt, ja, det är klart, då blir det EDR som man levererar också som tjänst i form av detection respons. I, det I själva plattformen, eller licenspaketeringen, så finns det en uppsjö av olika paket som man kan köpa. också. Så att man kan köpa alla kart, men det finns också, precis som vi har på Enterprise-sidan så finns det också möjlighet att köpa licenser som är paketerade så man får ett bättre månadspris. Om man köper XDR, till exempel, med sin Endpoint så får man det lite billigare än om man köper de två separat i alla fall. Så Det är bara för att visa att det finns en flexibilitet även här precis som vi har i Enterprise-prislistan. Det är två olika prislistor vi pratar om. Men fortfarande så är tänket på samma sätt. här att Ju mer du packar ihop, desto mer volymrabatt kan man få. i alla fall. Självklart, så funkar det. Eh, vi pratade lite om det här med EDR och XDR. Eh, det finns lite olika sätt att konsumera den här funktionen i plattformen. Man kan låta kunden själv faktiskt helt styra. Du kan lämna ut konsolen till kunden där ni har så Det skulle kunna vara en sell-through-modell. Den egentligen bara säljer licensen, ingen managering alls. Och då kan kunden själv, eller EDR eller XDR, hantera allting själv. Men självklart så är det så att ni som partner, eller som msp i det här fallet kan självklart också lägga till, eran, lägga till den här funktionen i er SOC där ni kan då leverera det som en tjänst också. Så att den modellen finns självklart. Det, borde vara, det är ingen rocket science i sig. Men till det här så har vi också det som Jon nämnde, när det One så har vi också en managerad XDR-tjänst. Det kan man också lägga på på den här plattformen. Så att ponera nu att ni är en ny trendkund och ni har otroligt god kännedom och kunskap och kompetens just runt EDR, detection respons generellt. Men kanske inte just hur det fungerar med trendprodukter. Då kan man initiellt, som ett egentligen, så kan man se till att vi med vår saker hjälper till att faktiskt överföra den här kompetensen över tid. Och sen efter ett halvår, ett år så kan vi se till i alla fall att ni själva tar, det här, tar hand om det här. Så att då plockar man bort den här själva manageringsdelen. Så det är en väldigt flexibel modell för att kunna leverera den här typen av funktion och tjänst. De två plattformarna som vi pratar om när det gäller själva den här SAS-delen så är det två delar. Det är en licensdel, och, den licensdelen har då, och båda delarna har ett webbgränssnitt. I licensdelen sätter man upp kunden och sätter upp vilka tjänster egentligen de ska använda och sen när man väl har gjort det så kommer det vara den plattformen som sen rapporterar hur mycket som har konsumerats. Men här sker ingen managering, ingen provisionering i form av hur man ska använda de här funktionerna som man då säljer, eller tjänsterna som man har sålt. i alla fallet då. Det är en webbplattform. Det går att göra det som en self-service. Jag kan koppla ihop det här med alla andra system. Det är API-integrering här också. så det finns en... En, en hemsida som vi redan har idag där all typ av dokumentation SDK etc. för om man vill integrera befintliga, egna, era egna system i det här, går att göra med, med automatik. Eller mindre. Skulle det vara så att ni själva inte har full kompetens eller vill ha hjälp så kan ni absolut kontakta oss, så ser vi till att integrationen i det här fallet, blir så smärtfri som möjligt. Den andra delen, som är, det är, egentligen den som är med, mer väsentlig om du pratar om själva manageringen, provisioneringen och över tid också titta på det här med detection and response, eh, den delen det är den plattform som vi kallar för remote manager. Båda två plattformar eh, är free of charge. Vi tar inget betalt för att sätta upp själva plattformen. Så Plattformen finns där, ni signar upp ett kontrakt för den här eh, funktionen eller den här plattformen. När väl det är gjort så finns de här delarna tillgängliga till er. Free of charge. Det finns ingen extra kostnad för det. Utan det som kommer att vara det är att de tjänsterna ni säljer eh, över per månad, i alla fall, alla det är det vi fakturerar. Och den här remote managern är den som då tittar över alla tjänster. Och då pratar vi om de här tjänsterna som jag visade initiellt. Vi har Endpoint-tjänster, vi har mail, vi, Office 365-skydd, eh, gateways. Alla de delarna går att managera per kund eller per flera kunder i en och samma plattform. Det som är lite det fina i kråksången just när det gäller EDR eller XDR då, det är att i den här plattformen så kan jag också göra olika typer av 'threat hunting' inom situationstecken, mellan olika kunder. Så jag kan alltså... Egentligen ha, vet jag om att det finns någon typ av eh, hot där ute, en IOC till exempel så kan jag se till att faktiskt göra en, en skanning över alla mina kunder. Även faktiskt om de inte nu har köpt själva tjänsten så kan ni göra det för att titta på hur ni kan faktiskt gå ut och sen kanske sen sälja den här typen av funktion till dem när ni har den här datan. Och det är som sagt också. Det här är en plattform också, webbaserad. De är tätt integrerade. Så att Sitter man i den ena plattformen så kan man snabbt hoppa in i den andra. Allting är single sign-on. Så När man väl har loggat in sig så kommer man mellan plattformarna i form av eh, vilken man vill jobba med. Alternativt, som sagt, som jag nämnde, också, så går det självklart att jobba i, i egna verktyg och via API kontakta de här plattformarna för provisionering för att hitta data, etc. Och sådana saker. Eh, jag nämnde också som sagt integration. Det här Se det som en referens. Ni kommer få de här presentationerna. Men här har ni hemsidan där man hämtar de här guiderna, SDK, för att integrera i den här plattformen. Så För att summera ihop det här så har vi då eh, två stycken plattformar. Vi har då själva licensplattformen och vi har vår remote manager som då managerar alltihop. I fallet då. Eh, allting går... Och tanken bakom det hela är att det ska vara enkelt, det ska vara automatiserat. så att När man väl har satt upp processerna, sitt backend-system, etc så ska det här inte vara en glitch man behöver hålla på och krångla med när man väl har signat upp en kund, utan det ska gå mer eller mindre mer på några minuter så har man fått igång den här kunden kan börja ta betalt. för Det är nog så viktigt. Jag jobbade själv med mycket av Telcos i Europa för en 10-15 år sedan ska jag säga nu där det kunde ta kanske allt mellan två till fyra veckor för att signa upp en, en kund och kunna börja fakturera. I det här fallet nu så kanske man är up and running på bara några minuter och kan börja fakturera på en gång. Och Det är pengar, om man tittar på det stora hela. som är nog så viktigt också att tänka på. Eh, som sagt, det finns olika typer av paketeringar. Som jag nämnde, Man kan köpa det kart etc. Men enkelheten, se till så att eh, ni som partner har så lite arbete att göra som möjligt för att kunna leverera de här tjänsterna. Det är A och O för den här plattformen. Med det så tänkte jag avsluta den här sessionen.